Så här har jag ett ekvationssystem som har lösningen x lika med 2 och y lika med 10. Och Jag ska bestämma k. Och här så räcker det att använda en av de här båda ekvationerna för att bestämma k. Och jag har ju bara k i den andra ekvationen. Så det jag gör då är att jag ersätter y med 10 och jag ersätter x med 2. Så att jag får följande. 10 är lika med Konstanten K multiplicerat med X som var 2. så 10 är lika med K gånger 2. Sen delar jag båda sidorna med 2. här, Så får jag 5 på den här sidan. Är lika med K. Och då är jag klar med uppgiften. Så svar. K är lika med 5.